I veckan kom ju siffrorna om inflationen och i januari steg inflationen 1,75% jämfört med januari ett år tillbaks. Och vi ställer frågan till Teknikföretagens chefekonom Mats Kinnvall. Vad händer med inflationen nu efter coronakrisen? Ja, det beror på helt vilket tidsperspektiv man lägger. Alla inser att inflationen kommer att studsa upp de närmaste månaderna här under fram till senvåren, början på sommaren. Konsumentpriserna hoppar upp därför att det var så otroligt nedpressande effekt under våren när vissa varugrupper egentligen inte kunde mätas, eller tjänster framför allt. Och andra varor bara föll i pris på grund av coronakrisen i sig. Så det dyker upp som högre inflation. Nu när inflationen har kommit tillbaks i januari så tar en del det som intäkt för att inflationen är här varaktigt framåt också. Stämmer det? Nej, så behöver det inte vara, utan det finns ju olika teorier och hypoteser om vad det är som skapar inflation på sikt. Och en tes är den så kallade monetaristiska skolan som säger att när mer pengar jagar en konstant mängd varor och tjänster, då måste priserna gå upp. Och nu vet vi att det har skapats väldigt mycket billiga pengar när centralbankerna har försökt att motverka en kollaps i ekonomin efter krisen. Det skulle kunna tala för att vi får en inflationsuppgång. Vi såg ju det exempelvis i samband med förra krisen, alltså finanskrisen. Då trycktes det också väldigt mycket pengar och då fick vi också en tillfällig uppgång i inflationen. En inflation som sen föll tillbaka igen när pengarna plockades bort. Å andra sidan ska man ju veta att vi har ju väldigt lågt resursutnyttjande i ekonomin under lång tid framöver. Vi kommer att ligga långt under det som vi betraktar som ett normalläge. Så det är svårt att se ett tryck från löner och priser av det skälet. Hur länge tror du, om det nu blir en effekt på inflationen, hur stark blir den effekten? Hur länge tror du det kommer att hålla i sig? Ja, om historien skulle upprepa sig, jag säger det igen, det är inte alls säkert att det gör det. Men skulle vi få en sån resa som vi såg efter finanskrisen, då kan man tänka sig kanske ett eller två år där de här alla pengarna, gratispengarna ute i systemet faktiskt skickar på en liten inflationsuppgång. Vi kanske skjuter över inflationsmålet ett tag. Det är inte alls omöjligt, men jag tror att det är inte inledningen på en lång och ihärdig period med mycket högre inflation, utan de senaste åren har ju problemet varit snarast för centralbanken att inflationen har legat långt under inflationsmålen. Och då ligger ju, som jag sa, då fortsatt hög arbetslöshet, lågt resursutnyttjande och så som trycker ner inflationen. Vad tror du då blir effekten när vi är igenom den här perioden med stora stimulanser från riksbankerna? Vad kommer det för period efter det? Hur kommer det se ut? Ja, så då får man ju säga sig, om det inte är så att pengarna rusar in i varu- och tjänstemarknaden och skickar upp priserna där, då tar de vägen någon annanstans. Och jag tror att det är en stor sannolikhet att det blir samma utveckling som efter finanskrisen. Alltså alla gratispengarna går in i fastighetspriser, de går in på börsen och trycker upp aktiepriserna. Det vill säga att vi får en ganska rejäl fortsatt uppgång på börsen och i fastighetspriser. Det känns som en ganska trolig utveckling tycker jag. Tack så mycket, Mats. Tack.